allihopa, som ni ser så spörregnar det här nära Svarta kusten. Ett enormt spörregn, kolla! Jag väntar på Stefan som är lite längre ner i backen. Vi kämpar oss just nu upp för en backe som, ja, vad kan toppen vara? 600-800 meter. Det går bra, det är ganska skönt att regnet kommer för då blir vi nedkylda. Det har varit jävla varmt tidigare dagar. Ja, snart är vi framme i Son Gullak som är vår första vilostad. Så hoppas det blir bra där. Hej då!